Hejsan allihopa. Hallå. Och välkomna till en ny video här på kanalen. Vi sitter i bilen och det är så varmt. Mm. Alltså det är 29,5 grad visar termometern. Men vad har vi gjort? Vi har legat vid stranden i 4 timmar. Ja. Badat och solat. Så det har vi gjort. Så att vi har faktiskt tagit tillvara på soltimmarna. Men nu sitter vi i bilen och vi har kört hela vägen från Mariefred till... Vart är vi? Västerås! Vi står utanför Eko. För jag och Anna åkte ju förut till Dollarstore och shoppade utan budget. Sen så var jag och Theodor och shoppade utan budget på Normal. Och jag frågade er vilka butiker ni ville att vi skulle fortsätta den här shoppingrundan på. Och då var ett förslag Eko. Jag har aldrig varit här. Nej, så det var lite extra spännande att ta med Anna. För hon har aldrig varit på Eko. Men det är skitroligt tänkte jag säga. Alltså det är typ som Rusta. Men det är inte Rusta, de har mycket, mycket mer. Medan jag och Anna går in och börjar ta en vagn och sådär, så kan ni, om ni inte prenumererar på kanalen, så skulle jag bli jätteglad om ni gjorde det. Och det gör ni genom att trycka på den röda prenumerationsknappen. Precis. Och om ni inte följer mig på Instagram så gör gärna det. Där heter jag julia_frolish. Och där uppdaterar jag dagligen. Här på YouTube så uppdaterar jag måndagar, onsdagar och lördagar. Så vill ni ha mer uppdatering så är det Instagram som gäller. Igår till exempel var det nyår. Nej, nyår. Vad säger jag nu? Midsommarafton. Det känns som nytt år. Va? Nyår. Midsommarafton. Och då uppdaterade jag hela dagen på storyn. Så lite sådana saker får ni hänga med på där. Så in och följ så ska jag och Anna bege oss in på Eko. Så ses vi där inne. Okej, det finns såna här rullkorgar. De är ganska stora. Men jag tycker det är lite jobbigt att dra dem. Så jag tar nog en vagn tänkte jag säga. Men då behöver man en peng. Det har jag inte. Så... Va? Men du peng? Ja. Men det vill bara stoppa i dem här. Va? Nej, man måste ha en peng. Ja. Så det får bli en korg istället. Men jag kanske har en peng. Ja, Anna kanske har en peng. Jag har lite cash. Har du kontanter? Jag vet att jag har en 50. Det brukar ju vara jag, pensionärerna, som har kontanter. Men tyvärr har jag fel väska för kontanter. Går det? Ja! Okej, vi har gjort så här hygienavdelning. Det blev inte jättemycket. Men här har vi haft hygien. Och sen så blommor och så. Så de avdelningarna har vi avklarat. Det brukar vara de roligaste avdelningarna att göra hygienavdelningen. Men jag behövde faktiskt inte så mycket. Ni får se sen vad jag har plockat. Jag hittar blompinnar. Det var roligt köp att köpa blompinnar. Som sagt, vi har gjort blomavdelningen också. Nu kommer lite mer inredningsprylar, så får vi väl se. Jag skulle behöva något att lägga mina smycken i. Det kanske, ja, det finns lite grejer. Ja, här kanske det finns. Vi har kommit till köksavdelningen. Det är lite högljutt här inne. Jag hoppas ni hör vad jag säger. Men jag ska bara visa såna här lådor. Jag skulle så gärna vilja köpa såna här. Du vet som Nelly och jag pratade om när vi var på Mos. Men jag köpte ju en. Ja, du köpte en. Nej, två. Men jag skulle vilja så här, du vet, göra hela kylen. Har ni sett såna här TikTok-videosar och Instagram-reels där de så här staplar och gör så här jättesnyggt i kylen? Det är så himla satisfying. Och jag älskar ljuden när de så här staplar dem och packar i dem. Så jag skulle nästan vilja köpa såna här bara för att göra en sån video. Men inte idag. Vi är nu på klädavdelningen. Ja. Du hittar något. Vill ni se eller? Vill ni se eller? Lite besvärad sådär. Jag gillar dina jättemycket. Kanske inte idag då när det är 29 grader varmt, men nej. Till hösten? Ja, jag tyckte att den var väldigt fin. Den var jättefin. Kan man liksom så här knäppa den, så har man en halsduk till. Den var inte för lång, du är ändå rätt kort. Ja, nej, men jag gillar ändå när det går precis, ja, över knäna. Precis. Liksom. Det var jättebra längd tycker jag. Bra längd. Halva priset dessutom. Alltså de har en del fina kläder här tycker jag. Den här jäken. Men 299 nu liksom. Det är bra kap. Ja. Oh my god, det finns så mycket godis här. Och jag tycker nog att den här hyllan är roligast förutom allt shampoo och hygien och sånt. Kolla hur mycket det är. Så jag tänker jag ska gå ett varv här och se vad jag hittar. Här går ju allt att hitta någonting i alla fall. Jag tror att vi börjar bli klara här inne. Vi har fyllt korgen. Det blev inte jättefullt. Inte som när vi var på en Dollarstore. Fast det är större här. Jag trodde jag skulle köpa mycket mer här. Mm. Men nu står vi vid glassen. Det är det sista. Håller på att fundera på om vi ska ha glass. Och vi vill ju ta det sista vi gör innan vi går ut så att den inte smälter. Men alltså jag vet inte.
Du vill ha glass. Jag tyckte inte de hade jättegoda här. Jag tyckte att det stod liksom jordgubb vit choklad. Fast det står jordgubb vit glass. Alltså strawberry white ice cream. Menar de vanilj då kanske? Ja men white ice cream. Jag vet inte, jag ska kolla, jag funderar lite på glass. Vi har nu kommit hem från Eko i Västerås. Klockan är ganska mycket och det var väldigt varmt i bilen när vi var klara. Mm, först tänkte vi visa er i bilen vad vi har köpt, men vi insåg att det blev alldeles för varmt så vi åkte hem först. Så nu är vi hemma och ska visa. Ska jag börja du? Börja, så det var lite varannan grej. Ja det kan jag har inte så många grejer men... Och alltså det var så här, när jag gick där med den här kundvagnen, då sa jag till dig så här: det blir typ ingenting att visa för det kändes som att jag inte shoppade så mycket. Men nu ska vi se vad mitt kvitto är. Det blev ändå 779 kronor och 21 öre. Så det blev en del ändå, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad jag handlade för på dollarström, jag tror det var typ så här 400-500. Eller var det mer? Nej, det var, ja, jag för mig att det var mer. Okej. Okay. Ah, ja. Det var ju inte lite här, men jag tror att det var lite, det är lite färre saker, men några saker var lite dyrare. Mm. Jag tror det är så där. Mm. Mm. Ja, du har ju liksom en påse. Ja. Vad handlade du för totalt? Här på Eko? 430. Men det var inte så illa pinkat det heller. Nej. Okej, okay, men vi kör på. Det första jag handlade var... Och två paket bomullspads. Ska du köra sen eller ska jag fortsätta? Mm. Ja men de här blompinnarna fick vi ju se innan. Nej men jag fick ju faktiskt utav någon elevs mamma jättefina små så här luktärtor. Oh. Blommor. Och de vill klättra. Så då ska vi försöka få dem att klättra. Klättra. Mm. Ja, sen köpte jag jelly beans. Och det fanns en med 10 smaker som kostade 59 kronor. Så fanns det den här med 20 smaker som kostade 99. Mm. Sen fanns det en med jättemånga smaker som kostade 249. Oj! Den var lite cool. Jäklar, ja. Men jag tog den här med 20 smaker och jag tänker att jag ska ha den här i en video som vi ska utmana varandra. Oj, lite. Oj, oj. Gissa vad det smakar. Ja. Jag är inte så bra på det, har vi insett. Men, ja, så det var till den. Ja. Candy. Visst är det lördag idag? Ja, det är lördag idag. Lördagsgodis. Och vi ska hem till Anna alldeles snart och kolla på film. Mm. Så då har vi det. Du har godis. Ja, du kan också. Jag kanske får smaka. Ja, då. Mm, jag köpte en hårinpackning från Garnier Fructis. Mm. Macadamia Hair Food. Treatment. For dry. Ja, det luktar jättegott. Jag har haft den här förut. Jag har haft den här förut. I flera olika smaker. Det känns som att den håller på att rinna. Mm. Njam, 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 njam. Ja, det köpte jag. Nästan som att så här. Ja. Vill jag smaka på den. Okej, ska jag fortsätta köra? Ja, jag har lite fler grejer. Jag köpte den här. Och den är så god. Hur är det vi säger det här nu då? Nej, men sluta. Lint. Ja. Vad då menar du att jag har sagt fel? Men vi hade ju en diskussion om det här i en video. När vi nej men det var ju inte lint. Nej, vad var det då? Det var faser. Fatser. Jaha, var det. Men ja. Vem har jag diskuterat lint med då? Nej, det inte mig i alla fall. Nej, okej. Okay. Men choklad från lint och det är den här crème brûlée. Den har du lärt mig att äta. Mm. Den är jättegod. Sjukt god. Jag kör lite till då. Mm. Vi fortsätter med lite choklad här. Kexchoklad. Det här är de som jag och Anna brukar köpa. Det är såna här små bitar med papper på. Så det är så här två rutor. Men så hittade jag den här. Mm. Den är dubbelt så små som de där. Så är det hoppas papper inte på. Att det är papper på. Nej, det är inget papper på. Det hade blivit väldigt mycket plastpapper. Och jag har ju lärt dig att älska kexchoklad. Ja. Så här kan vi kolla det på när vi kollar på film. Mm, nu jag har faktiskt ingen choklad här i så det var ju bra. Mm. Och så köpte jag ju den här hörni. Ja, den fick ni vela se. Ja. Eller vela om. Ja. Den var jättefin på dig. Långa västen. Det var 50% på den. Ja, 299 kronor. Mm. Väldigt glad. Perfekt. Jag köpte en en slush maker. Jag har sett de här på TikTok. Man ska då göra egen slush i de här. Så det är som en, den är lite så här gummi
förpackningen där i, och så ska man lägga den i frysen och fylla den med dricka. Och jag tänker att vi ska göra den här tillsammans i en video när vi testar den. Den såg jättesladdrig ut när ja, vi höll i den. Det är nästan som en så här squishy. Ja. Den här förpackningen. Men så det får ni hålla utkik på kanalen, så testar vi den tillsammans. Den var lite dyrare, den kostade över 100 spänn. Sen köpte jag med godis. Ha. De här gillar jag också väldigt mycket. Jag är inte jättefan. Nej, jag vet. Jag var så besviken när du skulle, när du skulle smaka de här, ja, när vi kollade på film. Ja. Jag var så exalterad. Jag åt inte ens upp den. Nej. Nej. Och jag tycker de här är så goda. Det brukar finnas på Rusta och Eko och såna här butiker. Har du något mer? Ja. Fast jag har inte så roliga saker. Kör, kör. Nu hör ni, ska jag hem och städa badrummet. Nej, men de här badrumsservetter från Grumme. Så här engångs, men de är faktiskt 100% kompostbara. Så kan man slänga i kompost. Ja. Aha, när man bara vill ja, göra men, rent. Ja, lite så snabbt bara. Tjuff. Ja. Jordgubbs plocka handskar. Vi var på självplock och plockade jordgubbar, jag och Anna. Och alltså, hur vi såg ut när vi var klara. Eller speciellt jag. Du, för jag hade i alla fall långa ärmat och så här långa tights på mig. Men alltså hit såg jag ju hemskt ut. Jag hade då jag hade klänning på mig. Ja, till med så här smala band och sen gick till knäna. Så mina ben var helt sönderrivna, armarna var helt sönderrivna och händerna, för det var så mycket tisslor och brännässlor. Tisslor? Vad heter det? Jag tror inte att det heter tisslor. Tisslor. Tisslar. Men de där andra som man... Men sen fanns det ju tistlar, såna, som sticks. Men sen fanns det ju massa annat övervuxet som man typ, som klibbade sig fast på en. Och sen så typ när man skulle försöka så här, dra bort handen, då stacks fast, de ju. Då revs de. Men det var brännässlor också. Men jag stör mig. Vad, så heter det i alla fall. Vad sa du? Tistlar. Tistlar. Eller jag vet inte. Vad sa jag? Tistlor. Ah, ja, whatever, ni fattar vad vi menar i alla fall. Det ska jag ha dem till. Vi ska alltså åka och plocka med jordgubbar. Ja, det tänker jag, det är hela sommaren på oss. Sen köpte jag sån här linnevatten. Vet du vad man har den till? Nej. Ska jag berätta det för dig? Ja, tack. Om man har städat ett rum, eller inte städat ett rum, då bara går man och sprutar lite så luktar det fräscht i rummet. Så man har köpt alltså vatten som man ska spruta rakt ut i luften, hörni. Så att det ska lukta gott. Oj. Lite typ tvättmedel. Doft av nytvättat. Ger en underbar doft. Ja, du kan få spruta den en gång. Jag önskar att du har en. Aha, jag kommer det. Sen köpte jag en till dig och en till mig. Aha, oj. Ansiktsmasker. De kostade 10 kronor styck. Vi har ju typ sagt i ett års tid att vi ska ha en spakväll. Fast precis, vi har fortfarande inte haft en spakväll. Och så var jag så sugen på de här för att min feja svider. Men det är ju för att hon får skylla sig själv, för att hon inte smörjer in sig med solskydd. För vi har varit och solat idag. Och då tänkte jag såhär, vad nice att lägga den här på ansiktet. Collagen gold. Så det köpte jag 10 kronor styck. Oj, ja, en till dig, en till mig, som vi ska ha någon kvar. Jag har en grej till här i, den kan jag ju ta på en gång. Jag spillde på min kjol som jag hade på mig igår. Och då sa syrran, spruta på vanish. Så du köpte vanish? Jag hade ingen vanish, så köpte jag vanish. Vanish är asbra. Ja, 24 spänn tror jag den kostar. Det här köpte jag för att jag är Anna glad. Fast jag blev knappt glad. Knappt. Berätta, varför blev du knappt glad? Men därför att jag tjatar och tjatar på denna kvinna. Att eftersom hon solar så mycket och älskar solen, så vill jag att hon ska smörja in sig med någon typ av solskyddsfaktor. Så att hon inte får hudcancer. Men hon vägrar. Jag är lite dålig på att smörja in mig, jag känner. Ja, hon har bränt sig idag. Jag har inte bränt mig. För jag bränner mig alltid. Typ första dagarna när jag solar. Sen lägger det sig, sen blir jag så brun och fin. Ja. Men det är ändå inget bra. Nej, jag vet. Jag vet att det inte är bra. Men jag orkar inte hålla på med så här solkräm och grejer. Men nu har jag i alla fall köpt en sololja med solskyddsfaktor 10. Nästan är lika med 0. Nej, men det är i alla fall solskyddsfaktor. Från att inte ha något. Nej, från att inte ha något så är alltså, grejen är att jag smörjer aldrig in, men jag vet att det här är inte bra. Jag vet det. Nej. Men till och med när jag är i Australien. Så smörjer inte jag in mig med solkräm. Och där är solen jättestark. Jag är ju typ halv australier med min pappa. De
bor ju där, så jag brukar vara där ibland. Men jag har en kräm också, jag köpte en så här liten för jag tror inte jag kommer göra slut på en stor. Nej. Med solskyddsfaktor 15. För jag känner... Den kan du i alla fall ha här. Ja, för jag är jätteröd idag. För jag har smort in mig med 50 i ansiktet idag. Mm. Ja. Och 30 på kroppen. Okej då. Är du klar? Ja, ja det är tomt. Jag köpte en sån här... värme protection värmeskydd på svenska. Ja. Till mitt hår. Jag har egentligen en från han Bobby. Vad heter han, den här frisören Bobby? Nej, men den är ingen bra tycker inte jag. Så jag testade den här, den luktade jättegott. Sen jag kan säga om den är bra för jag kommer också behöva en sån här sen. Du kan ju få den från Bobby. Ja. Den kostade 200 spänn på apoteket på rea. Den här kostade 50. Mm. Men jag gillade inte den där från Bobby. Du kan ta den om du vill. Ja. Testa. Sen köpte jag en vitaminväl som jag öppnade och drack i bilen för det var så himla varm. Ja, jag köpte ju också en chipspåse kom jag på nu. Ja, den har vi ätit upp. Den har vi ätit upp i bilen. Och jag har slängt påsen. Ja. Men den var väldigt god. De var jättestarka. Ja, det chips. Var någon lantchipsvariant, lite mindre påse. Blå. Och så var det mild chili och syrad grädde. Det var väldigt god. Ja, jättegod. Sen har jag köpt 5 stycken olika Fanta. Det är strawberry kiwi. Men den har jag nog druckit någon gång. Orange, alltså original. Vanlig. Fast zero. Och sen orange original. Raspberry. Och exotic. Mm. Och de ska vi också ha till en video på ett smaktest vi ska göra sen. Som jag inte är så bra på uppenbarligen. Nej. Eller nej, säger jag. Jag är inte heller så himla bra på det. Men ja, det var det. Det blev då 700, vad sa jag? 779 kronor. Mm. För det här lilla. Mm. Så kan det gå. Sen köpte jag en grej inne på Mediamarkt också. För 849 kronor. Ja, den var rätt dyr. Den var dyr. Men du behöver den. Så därför var jag lite snål när jag var sen på Eko. För att jag hade precis spenderat pengar på den här. Skittråkig. Men det var det. Ja. Nu ska vi dra hem till Anna. Klockan är kväll för oss. Vi har ätit middag här hemma hos mig. Och vi håller på att kolla på en serie. Så vi ska packa ihop lite godis. Vi har kladdkaka där nere i kylskåpet. Och morotskaka. Och morotskaka som är kvar från midsommar. För det är dagen efter midsommar dagen när vi spelar in det här. Så det ska vi packa ihop oss. Och så ska vi dra hem till dig och kolla på film. Så ni får ha det så bra och tumma gärna upp den här videon så ses vi i nästa video. Och ni kanske ser Anna i nästa video också. Ja. Du har ju semester. Jag har semester så jag kan vara med. Så du är med hela tiden. Ja. Så till dess får ni i alla fall ha det så bra. Så ses vi. Hej då! Hej då!